Så Rickard här nere i Malmö för att kolla in Malmö Open i poker på Casino Cosmopol. Det är också en ganska stor, eller det är en riktigt stor travhelg här på Jägersro i Malmö. Krille, gillar du Jägersro? Ja, jag gillar Jägersro. Jag var ju nere på Åbergs där. Jag kvalade ju även in till den här poker-SM här, men jag har tvättstugan så jag kunde inte åka. Så ja. Ja, du, jo, jag gillar Jägersro. Jättetrevligt, framförallt. Nej, jag gillar ju Malmö överhuvudtaget. Närheten till Danmark, och det är jättetrevligt det. Jag åker ju inte på trav längre, men förr i tiden åkte vi alltid på derbyt. Mm. Ja, just det. Och Copenhagen Cup och sånt där. Så det är jättetrevligt. Alltså, det är ju svårt att ranka hit och dit. Jag skrev om kriteriet här en dag till Poker Magazine. Och ja, vad rankar man i det här derbyt i storleksordningen i Sverige bakom Elitloppet? Ja, jag vet inte. Utav de svenska tävlingarna? Ja. Men är det inte, jag menar, det är inte kriteriet. Mm. Det största efter Elitloppet är ändå treåringarna där. Det är väl liksom för de som har köper hästar som ettåringar. Mm. Och i kriteriet idag, ja, ska du komma till final, då är det ju toppstammade hästar i stort sett. Ina Scott finns inte längre. Nej, ja, men det är väl nästan... Och, Tarsan brukar säga kriteriet, och han är duktig på hästar i alla fall. Ja. Påläst, ja. Och sen däremot blir man ju ohyggligt irriterad på den debatt som startade i veckan här med... Ett gäng bortskämda mångmiljonärer som skriker på staten efter hjälp på i travsporten. Ja. Jag menar, vad tror de? Det är klimatet i samhället. Jag menar, barnen får inte längre busskort till skolan. Pensionärerna får knappt grisföda på sina ålderdomshem. Och det är nedskärningar överallt. Ja, då ska de ha mer pengar. Ja. För 10 år sedan när det gick bättre för dem, då skrek de inte. Nej. Vi spelar mindre, så enkelt är det. Ja. Ja, varför spelar vi mindre? De får väl rannsaka sig själva. Varför går inte jag på trav längre? Mm. Ja, men det är ju så tråkigt. Om det finns en fotbollsmatch hemma som är spännande, då sitter man ju hellre och tittar på den. Mm, så är det. Sporten är för tråkig. Mm. Vad ska man göra åt det då? Ja, jag vet inte. Jag har ju några idéer där. Stallkörningar är ju jättejobbigt tycker jag. Att man kan ha flera hästar i samma lopp, det är... Det körs för lite tycker jag. Det är därför Åby är en favorit. Det är, som jag har sagt förut, många, många gånger. Open stretch. Men rent allmänt sett, jag menar... I dagens klimat i samhället så har ju gemene man det sämre. Mm. Och de som har det bra har det bättre. Ja. Ja, då sjunker väl precis som att vi handlar mindre biobiljetter eller vad vi nu sysslar med. Eller vad vi nu gör som är mindre. Det är klart att vi spelar mindre. Ja. Finns det något hopp om att föryngra sporten lite, för ungdomarna mer intresserade av travet, tror du? Går det? Det är klart att det vore bra, men går det? Nej, ja. Som alla andra trender så det går säkert. Jag vet, innebandyn fick en jätteskjuts, kommer du ihåg det, för 20 år sedan? Det kom ju från ingenstans. Ja. Det handlar ju lite grann om att få det lite trendigt, men där... Ja, vi har ju pratat om det där förut. Jag menar, vad hette han, franska travkusken? Sverige skulle behöva en sån. Mm. Björn Goop ser ju bra ut. Han skulle behöva vara lite mer rock'n'roll. Lite mer otrohet och lite mer skvallertidningar. Ja, det är klart. Det finns ju. Bara det att det inte kommer fram, eller hur? Kommer aldrig fram. Nej, men alltså det finns ju där ute. Vi kanske ska starta en dokusåpa, Krille. En travdokusåpa. Ja, det finns säkert de som har funderat på det. Och så får man köra ett race och den som får välja häst sist och den som kommer sist i race åker ur och får inte vara med mer. Nej, kanske. Nej, vi får slipa på det. Nåväl, vi har ju lite V75 som börjar. Det är ju 2 V75, va? Ja, både lördag och söndag blir det ju. De öppnar ju upp söndagens V7 på söndag morgon. Så där har du ingen aning om sträckan än. Nej. Nu strök de min stora favoriten i sista loppet. Tycker jag var jättesynd. Och Cione Jet här. Då. Just det. Ja. Men vi tar det sen. Får börja med första loppet. Brakfavorit är No Deal. Han blir nog omgångens största favorit. Flemings kanonhäst här. Han ligger väldigt lågt i intervjuerna. Han vill absolut inte köra i dödens igen. Nej. Och ja, jag vet inte. Om de andra kuskarna då är lite pålästa. Det är väl bara svara honom då när han kommer. Mm. För då backar han säkert. Så jag väljer att gardera honom. Jag tror att Stenhjul har en riktigt bra häst i femman. Okej. Okay. Hade inte de där invändet var startsnabba och de hystade med att de ska köra ledning både ettan och trean, då tror jag femman hade kommit till ledning och då tror jag han hade vunnit det här loppet. Okej. Okay. Så jag har tagit de här 1, 3, 5, 6, även om ettan var ohyggligt svårt att vinna. Mm. 20 starter, 3 vinster vann.
18 Line var ju den där hästen som startade för 1,5 år sedan på Åby och ledde som favorit. Men den har ju varit ute lite monté. Han säger att formen är uppåt, så varför inte? Mm. Släpp den till ledning för en gångs skull. Då. Det är en hårding i ledning. Det var i alla fall. Jag vet inte riktigt hur han är längre. Men... Mm. 1, 3, 5, 6 i det där loppet. Ja, jag tappade det där för en sekund, men det gör ingenting. Du vet ju, jag var hemma hos Stig H och vi gjorde ett fint reportage i tidningen med honom. Väldigt trevligt. Och han har ju sin häst här, Kaka AT, eller hur? Ja, undrar, hur många startar den gjort sista månaden? Ja. Han har inte mycket V7-hästar just nu, Johansson, ute. Nej. De han har får starta väldigt ofta. Ja. Men den har... Ja, jag fick 8. Jag tyckte han var dålig sist på Örebro. Jag trodde han skulle vinna det loppet. Mm, just det. Men, och Johansson var jättemissnöjd själv också. Men ja, jag vet inte. Bricka 8. Mm. Nej, men jag, nej, jag tror han får svårt. Jag vet, i våras då pratade han ju en del om det. Det är att det är en fin häst. Och att den, han hade ju gått hopp om den. Att den skulle blomma ut lite, ja, tror jag, i sommar. Ja, och sådär. Men det har inte riktigt gått den vägen, va? Nej, han tjänar ju fina pengar. 2, 3, 4. Så han har tjänat jättebra. 400 000 år eller jättebra, jättebra. Men... Jo, men det är inte dåligt. Mm. Ja, han hade nog större förhoppningar exakt, på den där. Exakt, jag tänkte det. Nåväl, men det är ju i hans stall rent generellt. Det är lite tungt sådär. Ja. Vi har 4 hästar i ettan där. Så vad har vi i andra loppet för någonting? Ja, det här andra loppet tror jag att sexan vinner. Mm. Men ja... Det blir ju tufft där. Han kör ju ledning med ettan igen. Jag tror inte att han kan stå emot både sexan och tvåan. För det är riktiga hårdingar det där. Mm. Jag är tveksam på att han kan svara dem. Björnstad var ju ruggigt bra i försöket i derbyt här. Just det. Men jag har tagit med femman också. Jag har tagit med 1, 2, 5, 6. Jag ska byta plats på. 1, 2, 5. Ja. 1, 2, 5, 6, 9 tog jag med här. 9 får en kanonresa i rygg på ettan. Okej. Okay. Ja. Så är 5 hästar. Kom och stad. Ja, det är roligt namn. Mm. Kom och stad. Kom och stad, ja. Ska vi... Sen kommer dagens första spik. Även om han möter en obesegrad häst näst intill. Vad har han? 6 starter, 5 vinster. Alltså... Oj. Ja, han har förlorat 2 lopp på 1 lopp på 2 år, va? Mm. Men ettan där är ju en jättekusk förstärkning här med Jorma. Det såg vi sist på Örebro. Ledningen tror jag han tar, gör med ruggig bakom bilen och ja, jag tror det går. Går det så går det. Mm. Jag tror den där är kanonbra den där. Mm. Och Jorma i spets, han är svårtuggad. Det var som vi pratade om upploppet med Digital Ink där. Ja. Just det. Då hade de bytt kuska på de där två hästarna, exakt. Då hade väl Digitalen hållit undan. Men jag väljer att spika den eftersom han inte är favorit heller. Det kanske blir jämstreckat med dem. Men spår 1 och ledning, ja, det får gå. Det spikar Express Duo helt enkelt. Ja, ja. I och med att 7:an har blivit favorit. Jag spikar den. Den är ju hårt spelad, Västerbolövbo. Eller vad den heter. Ja, men om det verkligen blir så till slut. Ja, vi får se. Ja, ja. Okej, okay. Det är 16, ja. Det är 21:40. Okej, okay, bra. Då ska vi se, 4:e loppet, vad är det för ett lopp? Två försöket här. Stor favorit i 10:an, det förstår man ju också. Det har varit jättebra. Mm. Och Peter Ingves är en kanonkusk. Och framförallt Peter Puro. Undrar vad han har... Genom åren för segerprocent. Mm. Han är ju hemskt att ta fram hästar. Just det. Det är riktigt duktig. Det är finare vassa på det där. Men jag har en ryssare som jag hoppas kan leda runt om. Och det är 3:an. Kemas Magic med Thomas Urberg. Okay. Jag tror att han spetsar det här loppet. Det kan gå. Mm. På Halmstad spetsar han enkelt. Och varför inte den här? Han spetsar det, tror jag helt säker på att han gör. Var det hårdare mot där? Är det lättare mot den här gången? Eller? Nej, lättare. 10:an är ingen lek. Inte 8:an heller. Jag har tagit de här 3, 8, 10. Jag hade bara råd med 3 hästar. Så ja, just det. Ja, 3, 8, 10 tog jag med. Men jag hoppas att 3:an kan leda runt om. Jag tror, vad kan den vara sträcka på? 13, 15, 16% kanske. Ja, just det. Ja, nej, men det är ju jättefint. Det är en bra rensare där. Ja. Mm. Chansar på det så är lärlingarna. Mm. Som vanligt igen. Hade Åke Svanstedt haft form på sitt stall hade jag spikat ettan utan att tveka. Mm. Men det har han ju sannoliken inte. Han är redan i USA. Ja, han har ju lämnat. Ja, han vann 1 lopp på Bygård, var inom V6:an tror jag. Ja, nej, han... men den hade jag spikat. Men jag har rankat 15 först här. Jaha. Simon Nyman är jätteduktig. Kör en bra häst. Mm. Mm, Jocke Lögens där... 5:an är ju jätte favorit. Och visst, Jorma fick iväg den från bricka 2 i volten. Men nu är Adrian Colgin i spår 5. Absolut värsta tänkbara. Varför?
Ja, i volten. Mm. Det är så. Det är för de som inte är så pålästa. Ja, men de här sexan och sjuan kom, dels kan hålla ut och hålla sig utanför fyran. Och sen sexan och sjuan kommer tvärt in framför honom. Mm. Eller henne är det väl, va? Ja. Och det är inte alla hästar som klarar det. Mm. Och sen framförallt i de här lärlingsloppen. Det är väldigt ofta omstarter. Ja, just det. Och det är rätt rörigt, ja. Ja, det är rörigt på de här. Det är alltid, brukar alltid vara på omstarter. Det är lätt att hetta upp, sen blicka fem. Mm. Okay. Så att jag har tagit 1, 4, 5, 10, 13, 15. Jag såg att jag var tvungen att byta plats där. Bara lite liv där borta. Nu ska vi se. En gång till numren. 1, 4, 5. 10, 13, 15. 10, 13, 15. Ja, jag vet ju att du självklart vill att den som har högst odd ska vinna. Är det någon speciell av de som har lite högre odd som du tror med på, tycker du? Ja, 15 får jättegärna vinna. Den kan inte vara hårt sträckad. 10 får gärna vinna. Mm. Men framförallt så måste man måste betala för alla. Mm. På min lista här, den är inte helt ny, så är 10 den som ger mest pengar. Ja, varför inte den då? Men jag tycker ju, naturligtvis ska man spela med alla hästar här. Ja, okej. Okay. Ja, det tycker jag. Det är dåliga hästar, lärlingar, voltstart, 2 volter, flera omstarter säkert. Nej, hela högen, men det har inte vi råd med. Nej, det är ju lärlingsloppen där det kanske är vanligast med skrällar också, ska vi väl säga kanske. Ja. Okej. Okay. Brons, det är väl brons som avslutar med brons och guld den här gången. Ja, brons kommer vi nästa. Lång distans, 2,6. Jättefavorit, Alamo Boko med Flemming. Mm. Han har ju bra hästar när han kommer ut på V7 Flemming här. Men den bästa hästen tycker jag är 8, Olympic Kronos. Jaha. Det tycker jag. Mm. Bricka 8 är ju inget roligt, men Ludde är nog påställd på den här gången. Gjorde bort sig på Hugo Åbergsdagen där. Det var synd, annars jag vunnit mycket pengar. Okej. Okay. Oktober Kronos kan kanske komma till ledning här. Mm. Och eftersom vi var inne på lite stallkörningar förut här, att Adrian då ska släppa till Flemming när pappa Ludde sitter lite längre, det finns inte på världskartan. Han dör hellre än att släppa honom. Ja, han dör hellre. Ja. Okej. Okay. Även om han... Sen är det sen inte säkert han kommer till det, men den är rätt startsnabb den här Oktober Kronos. Så att, på Axevalla var han ju ruggigt startsnabb. Mm. Det är just den teorin, oavsett om det kommer bli så eller inte, är ju någonting som väldigt... Man behöver vara ganska sitta på bra information för att fatta och lite erfarenhet. Ja, det är mycket mer. Jag vet inte. Jag spelar alltid med de teorierna. För jag vet att 8 av 10 gånger så är det så. Mm. Man blir nästan till chockad när två kuskar kör åt samma stall och de kör på varandra. Det händer så sällan som man sitter framför tvn och tänker, vad fan gör han? Ja, just det. Det är så sällan. Alltså, egentligen är det så att det tror fan det, att det är så det ska vara. Att självklart är det så det ska vara, men... Ja, men om man vill vinna. Ja. Mm. Men, om man vill, det går ju ut på, men det finns ju någonting där man ska köra för bästa möjliga. Den där regeln är helt vansinnig. Ja, okej. Okay. Men i det här loppet har jag garerat lite grann då. 2, 3, 5, 6, 8. Sexan är jättebortglömd. Aha. Han var ju jättebra på Halmstad på 3-kilometersloppet, men ja, jag tog med den, men 2, 3, 5, 6, 8. Men jag tror att 8 vinner om loppet blir kört som jag tror. Okej, okay, intressant. Ja, nej, men det kan ju bli ganska... Det kan ju krydda på oddset där lite grann, säger jag också, på de siffrorna jag sitter med. Mm. Både om 6 och 8 tar hem det. Ja. Bra. Sen ska jag spika gulddivisionen här. Jag förstår det. Och Roger Wahlman har lovat att han ska riva skorna på den där. Jag hoppas verkligen han gör det. Han tror på en jättebra effekt. 6 här, Magic Tonight. Oj då. Skoryck på den. Mm. Och det regnar väl inte där nere. Fin bana imorgon, va? Mm. Ja. Jag kollade vädret. Jag tittade inför idag, för jag hade en utomhusinspelning idag och det skulle inte regna. Det kom en liten skvätt och sen försvann det. Det gör inget. Och det gör inget. Jag tror Harry Heitrov är favorit just nu, va? Jo, men det ska det vara. Han var ju blixtrande startsnabb här för ett tag sedan, men... Ja, jag undrar om den verkligen ska gå i ledning den där. Har den blivit så hård helt plötsligt? Jag tror att Örjan vinner det här loppet. Mm. Ja, nu vet jag att jag tittade på turordningen här. Jag vet inte riktigt när strykningen på Cochione Jet kom. Var det igår morse, va? Igår eftermiddag. För 6 fick de strecken på Harry Boy-spelarna. Just det.
Så att jag såg att han hade sträckat på turordningen. Okej, ja, det är ju inte så roligt. Det är ju inget bra, men jag väljer att spika den ändå. Och det är min egna... Jag tycker den bästa spiken i omgången. Ja, okej. Sträckmässigt och skoinformation och... Vad man pratar så är jättevarm om den där. Ja, trevligt. Då tror vi på det vi är med. Så vi spikar sexan i sjunde avdelningen. Ja, det gör vi. Ja, jättebra. Jag vet inte, runt en 1800 rader tror jag någonstans. Men det är lagom. Alltså det är ju, om man lyssnar på det vi har pratat om, ska man också höra lite grann om man nu vill ha ett mindre system. Att man antingen ringer ett par kompisar och delar på det, eller att man tar bort några hästar kanske. Man ska alltid spela tillsammans. Eller hur? Alltid, ja. Det går inte. Ditt gäng, ni är väl 7 pers va? Är det fortfarande 7 pers? Ja, 9 andelar, 7 personer. Ja. Men även om du spelar 100 kronor per andel, skaffa 4-5 kompisar. Om du spelar för 100 spänn varje lördag, skaffa 4 kompisar och spela för 400 spänn. Det är roligare, du har större chans. Och... Man har någon att snacka med, någon att heja på, någon att ringa och säga fan, nu är vi tre med efter tre lopp. Det är halva grejen. Snacket före och snacket efter. Ja, och under. Ja, det är halva grejen. Ja. Jag förstår det. Jättebra, Krille. Bra snack. Vad gäller då söndagens... det är ju fina lopp på söndag. Ja, det är kanonlopp är det. Verkligen. Ska vi se... När går första loppet? Har du koll på det? På söndag? Ja. Ja, V7 14:30. Det är det. Även extra V75. Ja. Och de släpper inte listorna förrän på morgonen på söndag? Nej, precis. Eller direkt efter... Jag tror att kan det vara lördag vid 6-tiden efter V7 så öppnar de upp det spel. Så att, Det skulle ju vara intressant att höra om du hade några tankar om det kanske lördag kväll eller söndag. Men jag tror det blir lite tajt med tid för både dig och mig kanske. Ja, framförallt eftersom jag åker till Båsta imorgon och ska spela en 4 dagars golftävling. Så det är nog inte aktuellt. Det är för Marlboro, Philip Morris Open. Och det är alltså Carlsberg, Bacardi, Bumor, Tatanchera, Amarone vid de här tälterna. Vilka tråkiga sponsorer. Ja, så att... Hur kommer du med på det? Men det är 150 krögare från hela Sverige som blir inbjudna. Vad trevligt. Ja, det är helt gäng från Lilla torget på Malmö brukar man träffa. Och Åre, Öland, Gotland, stockholmare och... Jätteroligt. Är det lite av kanske en liten anledning till att du fortfarande är krog? Att du får vara med på det där? Nej, precis. Nej, men det jag tycker är, och sen är den roligaste golftävlingen på hela året. Den är skitrolig den. Det är full rulle hela tiden. Jättebra. Då får du ha så trevligt och så hörs vi nästa vecka igen. Absolut, det gör vi. Okej då. Ha det. Hej.